och det spelar ingen roll vem jag talar med. De två bitarna är väsentliga i hela alltet. Och jag tror jag fick det ännu mer förtydligat med samtalet i Rickard idag. Ja, sen spelar vi bara spela dumma turister. Vi parkerade utanför. Så att det är klart att det inte är hälsosamt någonstans. Och det ser ni nog på mig just nu också. Det känner jag också. Men... Ah, si. Bring the baseline back around again. Ja, men sådär någonting. Hoppas att ni uppskattade vår lilla morgongympa här, eller vad man ska kalla det. Vi trillar rakt in i Marbella-vloggen, del 2. Enjoy! Yes! Varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video här ifrån Marbella. Så det här är vlogg nummer 2. Och idag så tänkte jag visa er lite, hur bor vi? Hur är det att ta ett företag, eller två företag, ner till Marbella, sitta här, få lite omväxling, lite nya miljöer, lite nya insikter. Så jag tänker att vi bara tar en snabb liten rundvandring, visar lite hur vi bor, kollar in hur faktiskt nära vi bor havet och hur vi sitter och jobbar. Så häng med! Det är ganska nära. Väldigt nära. Väldigt, väldigt nära. Det ser ut som vi spelar in en ledsam boyband musikvideo. Ja, men det är lite Erik Inglesen som heter han. Ingen aning. Musikvideo vibe här. Ja. Men jag hoppas att ni hör någonting. Men det illustrerar kanske hur högt ni har vågorna, hur nära vi faktiskt bor av det. Vilket är extremt tacksam. Kommer ner, tar lite frisk luft, kanske ta ett morgondopp. Det kommer bli super här. Ja, syns vi inte på bostadshuset? Vilket det gör. Så ett riktigt schysst poolområde. Bara jag glassar hela dagarna. Eller, ja, vi glassar inte bara utan... Faktum. Vi har knappt glassat alls än, vi har nästan påstå. Alltså vi har inte varit här allt för länge, men det blir en hel del jobb också såklart. Och vilket är varför vi är här. Utan nej, det blir en hel del jobb också såklart. Vi har företagen rullande, det är precis som vilka vecka som helst. Utan skillnaden är bara att vi sitter i lite andra miljöer. Vi kan, ja... Få jobbet gjort på morgnarna, få jobbet klart i princip mot eftermiddagarna så man kan njuta av några timmar här i poolområdet. Kunna käka en skön middag på kvällen och bara ha det nice också. Och det är det som är den fantastiska möjligheten med att kunna jobba på det här sättet och ja, kunna vara 100% mobil. Yes, jag tycker vi kikar på var vi sitter och grindar hela dagarna, va? Faktiskt. Det är faktiskt ett av favoritställena. Det är just ganska skön utsikt, må jag säga. Så det blir lite mycket bättre så här. Kunna avnjuta en middag till en ganska okej utsikt, må jag ändå säga. Den duger. Alltså det är ju lite som att liksom titta ut genom fönstret på Finlandsfärger liksom. Ja, men det är fantastiskt. Det är sjukt. Och man vill ju bara säga stort tack till Linda också. Absolut. Det var tur att vi donerade lite blod. Det är värt det. Ja. Jag hade inte lovat att ni får samma förmåner av att donera blod. Utan... Nej, vi är extremt tacksamma. Stort tack Linda. Stort tack. Verkligen. Så vi kan väl kika på där vi har slått upp hela riggen. Nu är det ju inte så jäkla uppstrukturerat här egentligen. Men vi har väl tagit över det inre middagsbordet. Och brukar smälla upp datorerna här. Vi har tagit med oss såklart alla kameror, all utrustning också. För att kunna utföra ett så effektivt arbete som möjligt. Exakt. Men... Vi sitter här, det fläktar bra från havet. Och ja. Det är nice. Det är nice.
Visst. Men saknar du balkongen? Alltså jag må ju säga att vår balkong är inte så kaxig längre. Det känns lite som att... Jag är ledsen att säga det, Maria på kontoret, men... Linda slår vår balkong. Det är ganska såklart. Alltså det, jag vet inte, jag är bara så extremt glad och tacksam över att kunna ha såna här möjligheter. Kunna jobba från såna här platser. Kunna ta med team, människor som jag faktiskt verkligen tycker om. Och sitta och jobba från ja, andra delar än bara i gråa, fina Stockholm. Så att, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är bara kul att ni får se en vinkel av det här livet också. Och vad som faktiskt är möjligt om ni jobbar för er själva. Och ja, är 100% digital också. Med det sagt så har vi shit to do. Let's get to work. Det är en riktigt dålig plan, så det är mest bara att gå igenom, ja. Ta vad vi gillar. Exakt. High Chaparral. Vi kommer ju behöva åka tillbaka hit tre gånger för att vi glömt något idag. Liksom. Hallå, kan men vi det... göra så här hemma? Ja, du tar upp min kamera. Jag stod här och trodde att vi bara pratade. Kim, men vi går så plockar vi på oss lite skit. Let's go. Då har vi en soffa här. Åh, oh, jävlar vilken sist det bara de här timmen. De är inget. Ja, de har bara den här. Vattenmelon bara. De kostar 9 spänn kilo. Ja, jag har ingen aning om det ställer sig bra mot Sverige inte. Men det låter som lite. Jag vet, men jag har ingenting. Men man blir helt lurad här i de här butikerna för att man är van vid kronor va? Exakt. Så det här ser ju bara att det står 0, så är man ju exakt. Sagt. Det är bara att ta. Rälla pizza. Protein. Med gott samvete. Snyggt. Sjuka. Har du hittat det? Google översätt. Lätt gräddekock betyder det här. Åh, oh, vi gillar lätt gräddekock. jag tror att det här är det vi letar efter. Det är sådana här vi kommer kanske. Ja. Ja, men vi kör. Ska vi ta tre sådana då? Vi gillar att köra dem i festisformat för tjockisarna. Det var att jag tog hit suger och köra. Ja. Jag ska kasta. Ah, si. Jo, jag tvingar Samuel att äta. Samuel vill ha vanlig yoghurt också. Jag tror inte att han har något att äta för Gustav. Första målet kommer vara lurre. Han gör det för min skull. Jag vet inte om ni gör det. Vill du ha så? Lurre är ju så jävla kultskit om att vi ska fasta på morgonens frukost hemma. Ja, men brukar jag gillar att hänga med Mix, vi får inside scoop så. Ja, vi brukar äta det hos min pappa. That. Ja, där fick han. Det här kommer han få fan för. Minimize. Banger. Boom. Då är vi klara. Ska köpa glass och sen åka. Har du en jävel på manövrera den där alltså? Ja, nej men visst. Jag kör den här tvåarmstekniken va? Ja, där har vi den. Beprövad. Är det för mer kontroll eller för speed man gör det där? För också för att vila lite. Vi har varit här inne i 24 timmar nu kanske. Ja, just det. Ta fram först så inte kommer till det. Jag är med. Någonstans behöver vi bara spela dumma turister. Vi parkerade utanför. Ja, okej, okay. Gissa vad det gick på. Jag gissade på 2000. Jag gissade på 2,5. Jag gissade på 2 också. 2 också. Vi kan säga att det gick på 100 euro blankt. Nej! Så 1000 spänn för allt här. Det är sjukt. Fan, ska vi gå in igen? Vi tar en annan till. Det är faktiskt sjukt. Thank you.
fan, jag åkte den. Men ja, vad ska man säga? Grejen är, hade inte jag haft folk runt omkring mig som lagade mat, då hade jag troligtvis... Det har varit long gone alltså. Nej, det var ju go. Ja, det är mycket, mycket god. Men nu har vi André här som har lyckats röra ihop en grym pasta carbonara. Tog vi en liten San Miguel på det också. Fyra en faktiskt, jag skulle säga ändå en riktigt lyckad dag. Det ni inte fick hänga med på i början var faktiskt att jag var med Rickard idag också. Vi var på hans kontor, jag och Peter åkte dit. Peter fick tyvärr sitta utanför lite kontor, men jag och Rickard hade liksom ett ganska djupt samtal också, så att mycket insikter från det samtalet. Och det leder väl sig egentligen lite vidare till, jag vet inte, han hade förberett lite frågor som ni någonsin hade ställt. Exakt. Och en av de frågorna, den har jag faktiskt förberett mig på, för att det är en ganska svår fråga. Det är den här med under ytan, kan du upprepa den så den blir korrekt? Ja, men exakt, vilken är den bästa, eller en av de bästa, som är rätt svårt att man ska säga. Mm. En av de bästa lärdomarna du fått från de vi än så länge intervjuat i under ytan. Ja, och jag menar, alltså, det är så mycket information och så mycket utveckling som jag får från de här videorna, och det är därför jag gör det också. Det är en stor egoistisk anledning till varför jag faktiskt driver det projektet, och det är för att jag själv befinner mig i en situation där jag, ja, pushar riktigt hårt och vill bara framåt, vill bara lyckas, vill bara driva mig och vill så jäkla mycket. Men jag vet att det kommer stöta på hinder på resans gång, och då vill jag kunna omge mig med likasinnade människor som har gjort den resan, kunna se vad de får med sig från lärdomar på resans gång. Och nu kommer på den här. Jävlar. Och jag helt enkelt bara implementera deras nycklar. Kanske inte alla, men i alla fall testa deras nycklar och se om de funkar för mig. Så att, ja, det är som, det är ett galet roligt projekt och jag får galet mycket värde från det, och sjukt kul respons från er också. Så att, om man ska sammanfatta någon stor lärdom, inte den största men en stor lärdom, så skulle jag säga att alla som jag har talat med hittills, det går lite inline. Och det låter jävligt klyschigt, men det blir extremt tydligt. Och egentligen handlar det om två ämnen. Det är att ha kul och det är långsiktighet. Och det spelar ingen roll vem jag talar med. De två bitarna är väsentliga i hela alltet. Och jag tror jag fick det ännu mer förtydligat med samtalet med Rickard idag. Jag menar, lyckan ligger inte i den villan som du köper till slut eller det jetplanet som du sitter på. Man kanske tror det. Jag själv säkert också trott det. Jag kanske väl trodde lite det också, men jag börjar få mer och mer förståelse ju mer jag lyssnar på det, att lyckan sitter i den vardagen du lever. Jag menar, nu är jag lycklig när jag sitter här med några av mina absolut närmsta vänner som helt otroligt är mina kollegor också och min flickvän. Så att liksom, jag är extremt lycklig att sitta här och i Spanien i t-shirt och 10 000 myggor, men jag är lycklig ändå. Så att det är här lyckan sitter och inte liksom kanske det som man tror kommer vara lyckan om 30 år. Och det är svårt att inse den här åldern, speciellt om man är Wired, eller jag kan inte uttala det just nu. Och det kommer nog lite Wired, va? Wired. Kopplad. Kopplad. Ja. På det sättet som jag är och vill framåt, vilket många känner igen sig också. Mm. Så att långsiktighet och ha kul, fast betydligt djupare än så. Inte bara de två orden, utan en djupare förståelse kring de två orden och vad innebörden i dem, skulle jag säga. Mm. Snyggt. Och vettigt. Verkligen. Jag tror det är en sån grej som är så jävla svårt för folk som inte själv har upplevt det. Exakt. Att det är så svårt att ta åt sig, så är det så jävla viktigt att ta åt sig också innan man själv sätter sig i skiten där man på ett illa sätt måste lära sig det. Utan kan jag ta åt sig innan man liksom lever ett ohälsosamt liv eller... Ja, inte, alltså offer är ju så kul, för jag tror det är många som du säger som så här skjuter på det. Ja, men om jag jobbar hårt nu i 5 år ska jag ha kul sen. Exakt. Men då såhär, vad gör det? Nej, men exakt. Nej, och sen såklart måste man ju definiera vad som är kul för en själv. Och absolut, liksom känna av sig, vad tycker jag är kul? Nej, men det är som du säger, Peter. Och det är svårt, alltså vi är unga. Och det är lite som Erik var inne på intervjun också, att vi ska inte riktigt veta vad långsiktighet är. Men då kommer också problemet, men okej, om vi inte ska veta vad det är för någonting, hur ska vi då förstå skillnaden på att jobba långsiktigt? Eller vad går liksom gränsen från att jobba långsiktigt
till att bränna ut sig själv. Mm. Alltså den, de två olika vägarna, vart ska man lägga sig någonstans om man inte förstår någon av dem, om man inte upplevt det? Så att ja, det är svårt, det är jävligt svårt. Men jag känner att jag har fått extremt mycket insikter. Och ja, just nu så är jag väl bara inne i en period där jag får äta upp lite för det hårda pushet som jag har gjort hittills i år. Och bara tacka mig själv för att jag lyckas omge mig med människor som faktiskt kan säga det till mig. Och det är svårt att lyssna på människor i sin egna ålder eller människor som man, som inte har gjort samma resa förut. Men de gissar. Men menar, har du människor som har gjort den resan, har suttit i situationer själva där de har varit nära sådana utbrändelser och liknande, och de kan sitta och säga till dig: Samuel, det här kommer inte gå bra ifall du pushar så här långsiktigt, eller det här måste du se över, det här måste du justera. Skulle du säga att du har tagit mycket lärdom från Eriks punkt där man jobbar långsiktigt, eller jobbar du långsiktigt nu, eller skulle du vilja förbättra någonting? Alltså, jag jobbar extremt mycket på det just nu. Och det är ganska ironiskt att jag säger det idag. För att jag, ja, jag liksom har jobbat sedan ett i natt. Och då snackar vi, jag la mig 23 igår, var för uppstressad när jag la mig, så jag somnade direkt. Men jag vaknade efter en och en halv timme, kunde inte somna om. Jobbat sedan ett, nu är klockan 22. Så att det är klart att det inte är hälsosamt någonstans, och det ser ni nog på mig just nu också, det känner jag också. Men det här är en sån dag, det här är såna ryck jag har haft hela mitt liv. Det är någonting som kickar igång i hjärnan, och så sätter jag mig och jobbar, så kan jag inte sluta. Och där är också liksom, det är också en så svår sak, för det är någonting som definierar mig, någonting som har gett mig otrolig framgång hittills, och något som jag inte heller vill bearbeta. Utan det jag måste bara se till är att om det händer någonting sånt, så måste jag ge mig tiden till avkoppling också. Då kan jag inte jobba 14 timmar imorgon, utan nu kommer jag behöva en hel natt sömn och troligtvis mindre jobb och avkoppling imorgon för att kunna backa upp där. Precis. Och det jobbar jag mycket med. Och som sagt, jag lär mig saker hela tiden, och jag skulle säga att den största förändringen som jag har gjort i liksom hela mitt arbetssätt, och ett stort problem varför det har blivit så här, är också nog på grund av, vad ska man säga, förväntningar på olika projekt och på mig själv. Så i början av året gick jag in i förväntningarna att okej, jag har Gen Y som ska nå 1 miljon kronor i månaden, jag har Ung och Driven som ska nå det här och det här, och jag har Elisa Carey som ska nå det här och det här. Och problemet tror jag att jag hade de förväntningarna, och jag tillät mig inte att ändra de förväntningarna. Och alla de här tre företagen spelar ju symbios, det har vi talat om tidigare. Liksom sker det förändringar. Jag ser möjligheter i andra projekt där jag kommer behöva lägga mer fokus, men när jag lägger mer fokus där så lägger jag inte mindre fokus på någonting annat. Och helt plötsligt så blir det bara att jag lägger mer och mer fokus på allting. Och det är klart att har jag ett batteri på 100 och jag delar ut det 50-50-50, då är det helt plötsligt uppe i 150 batterikraft. Alltså det funkar inte. Så där tror jag det största problemet har varit hittills, någonting som jag även har insett, någonting som vi även implementerar stora förändringar i nu. Jag säger bara att January kommer ligga på chicken and rice. Det är nog bara Rickard som kommer förstå. Jag har inte förklarat vad det innebär än. Vi tar det sen. Utan det kommer vara mer ett sustainable projekt. Samtidigt som Ung och Driven får stora förändringar också, eftersom att tid kommer frigöras från January från André, vilket kommer kunna läggas på Ung och Driven. Så det kommer kunna backas upp där. Vi kommer kunna... Ja, vi har en... Ja, det är mycket saker som händer. Och det är många justeringar. Och det är klart det har gått fort. Alltså, och det ska ni även ha med er, att se det också som någonting som är ganska häftigt. Alltså för 4 månader sedan, jag hade ingen aning om jag alltså managed ett säljteam. Alltså ingen aning whatsoever. Jag hade inte ens haft en anställd. Helt plötsligt så står vi där när jag ska stå och managea 5 personer i ett säljteam. Och ha liksom 8 anställda totalt över de 3 projekten. Det är ingen som kan förbereda sig på en sån förändring. Utan jag tror mycket på att sätta sig i de situationerna. Inte dock pusha så hårt som jag har gjort nu. För att, eller om ni gör det under en period, se till att lägga in vilan också, så att ni håller det långsiktigt och sustainable. Så att ja, det är det. Och nu börjar jag snubbla på orden. Nu är det dags att avrunda denna video också. Men jag hoppas i alla fall att det gav lite mer inblick. Och jag hoppas också att ni uppskattar den ärliga inblicken i mitt liv, i grabbarnas liv, i ja, flickvänner som slår tån i bordets liv. Att bara få se och följa med och höra liksom mina tankar här efter att inte sovit på 20 timmar. Det kanske inte är de mest brighta, men jag hoppas i alla fall att de
inte att, absolut inte att den icke-sömnen inspirerar, för det prioriterar sömn alla dagar i veckan, utan mer att insikterna och lärdomarna inspirerar. Så att, ja, vi packar väl in det här. Och sover, så... och sen blir det äventyr imorgon. Blir det då äventyr. Ska vi fan ha laddat batterierna alltså. Ja, exakt. Då jävlar. Och det är lite det som är grejen också, som vi säger. Nu, det var lite planerat att, ja, onsdagen kommer vara lite mer chill. Det kommer bara vara jobb på förmiddagen. Och sen kommer hela eftermiddagen såklart också vara jobb, men... Roligt jobb, jävligt roligt jobb. Men det är jävligt roligt jobb och exakt. Springa och kolla på lite grottor och ha en kamera i ansiktet. Det är kul när man är pigg, så att, det är mindre kul nu. Men det är därför vi avrundar också. Så, ses imorgon!